Det är fredag 11 december. Klockan är 14.50. Och Tim Larssons pickup är packad. Vi ska ut och campa. Vi ska ut och tälta. Vintertältning. Ganska mycket grejer med. Det var en idé som jag fick typ i onsdags. Så vi får se. Uno och Susie har sagt i alla fall att de tycker det ska bli roligt. 300 kommer vi ha med oss. Tältet i natt. Det ska bli spännande. Visst, Lillan? Nu ska vi bara byta om själva. Och så ska vi ta och köra ut. Det är ungefär en halvtimmes väg från Källsjärv. Nordost ungefär. Ut i skogen. Då har vi tagit oss ut i skogen. Hemlig skogen. Och ätit sovas till middag. Sen har vi tänt upp lite facklor. Tände pannlamporna för att få lite lyse. Här står de och eldar. Desserten. Marshmallows och Mariekex till efterrätt. Pepparkakor och glögg. Det är ju då den, vad är det idag? Tionde? 11 december. 2020, campingsäsongen fortsätter ju. Det är ju året om som man campar. Campingbordet, ljusen brinner. Sen har vi de här facklorna som brinner. Sen har vi lite marschaller. Och som vi säger här uppe i Norrbotten, Kirogad. Stubbar som när man hugger i dem och luktar så luktar det kära. Det brinner som fnuske. Jättebra brinner det. Där har man eld hela natten om man vill. De tar för sig vid dessertbordet. Det blir ju inga sådana här traditionella julbord i år. Så vi har ju dragit den här coronan ut i skogen. Det är ett eget dessertbord. Och som Sussi sa så blir det ju sen då glögg, pepparkakor, te eller kaffe på det om man vill. Sen finns det lite snacks åt Uno. Chips, ostbågar. Sen ska vi slå upp vårt tillfälliga boende, tältet. Någonstans här. På en granrisbädd. Krypa ner i våra sovsäckar. Och Uno ska premiärsova sin nya dunsovsäck. Och så ska vi, eftersom det då är fredag kväll i december, naturligtvis så ska vi ju se På spåret. Naturligtvis ska vi se På spåret. Nu ska kameramannen också ta sig lite dessert här. Det börjar närma sig snart. Dags att krypa in i tältet. Juno har försjunkit i Youtubes värld.
Jag går ett varv runt lägret. Här brinner facklorna. Här under granen hade lagt sig en hund. Där ligger hon och sover. Gå vidare. Här har vi tältet. Ska sova i natt. Triple peak. Elden brinner, marschallerna brinner, facklorna brinner, 3-4 minusgrader. Då sänder vi iväg en ljuslykta. Som vi till minne av Pejo och alla. Ja. Då ska man ha alla harar där. Alla harar var förtryckta. Då ska de vara där. Men jag tror att den är på väg. Ja. Är du beredd? Är du beredd nu? Den kan. Hej då. Det är bara jättestor. Oj. Den där var lite vildare. Här har vi tältet vi ska krypa in i alldeles strax. In i farstun. Två par skor. Ett par 41er och ett par 34er. Och inne i tältet. Så har vi Cisco. Sussi. Uno. Och så Vinja. Och Uno ligger i sin nya dunsovsäck som han sover i första natten. Från Marmot som man fick i våras när han fyllde 7. Det ser ut fantastiskt. Är det mysigt, Uno? Ja. Härligt. Här kommer vi sova gott i natt allihopa. Mycket fint. Visst, Peyton? Piss, kom med. Stänga här. Ja, vintertältning, det är underskattat. Först en bädd av rosor, en bädd av norrländska rosor, grankvistar. Och sen slår vi upp tältet. Fina sovsäckar kommer må jättegott här i natt. Fantastiskt trevlig fredagkväll. 11 december.